Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur. För att jag kan vara glad och sur. Och välkomna tillbaka till Pokémon Yellow. I förra avsnittet så besegrade vi femte gymledaren. Och vi gick igenom safarizonen. Vi fick surf och vi fick strength. Men jag sa att offscreen så skulle jag grinda lite och det har jag gjort. Charmeleon är på 41. Pikachu på 39. Vasa på 40. Bond på 40. Boll på 36. Och John Blund på 41. Om ni undrar varför jag inte har grindat upp Boll så är det för att det skulle vara nästintill omöjligt. För att det finns typ bara flying types på routen bredvid. Och på den andra routen åt andra hållet så finns det typ bara grass types. Så det var i princip omöjligt att grinda upp honom. Men vi ska snart surfa och möta många med vattentyper. Så då kommer det gå bra. Men Blarg är på 41. Och på nivå 42 så lär han sig flamethrower. Så vad vi ska göra nu är att snabbträna upp honom. Tills han kommer till nivå 42. Då lär han sig flamethrower. Och då kan vi äntligen utveckla honom. Så det är så här jag grindar helt enkelt. Jag använder min speed up button. Och så trycker jag bara på en attack. Till allting dör ungefär. Pikachu, jag vill inte prata med dig. Slash. Som sagt, det går väldigt fort att grinda om man kör så här. Tänk hur lång tid det hade dröjt om man inte hade gjort det här. Det hade fan drygt 1000 år. Det är det enda jag inte gillar med Pokémon. Det är när det blir svårt att grinda. Men Blarg är på nivå 42. Blarg is trying to learn flamethrower. But Blarg can't learn more than 4 moves. Delete an older move to make room for flamethrower? Yes! Which move should be forgotten? Ember. Simple as that. Blarg forgot Ember and Blarg learned flamethrower. Och jag kan inte prata. What? Blarg is evolving. Blarg evolved into Charizard. Yeah. Nu har vi honom. Charizard. Yeah! Kolla in hans speed. 103 i speed. 99 attack. Ja. Det ser ganska lagom ut för att vara en fire-type starter. Haha. Och nu har han fått sin andra typing också. Vilket är flying. Så nu är han fire och flying. Mer, fler svagheter, men han kan också göra skada på fler saker. Förmodligen. Ja. I alla fall. Nu! A moment of truth. Kan han lära sig fly i det här spelet? Jag vet att han inte kunde lära sig det. Jag har lagt in fly i PC-boxen. It's pretty great. Jag vet. Jag är i alla fall för mig att han inte kunde lära sig det i red och blue. Så låt oss se om de har ändrat det här. Nu måste jag tänka på vad fly är. HM01 är cut, HM05 är flash, HM02 är fly då. Så det här ska bli spännande. Han kan lära sig det. Halle balle lulia. Fast jag har ingen attack som jag direkt vill ta bort. Och cut kan jag inte ta bort för det är ett HM-move. Nu måste jag tänka, var är Move Deleter i det här spelet? Existerar en Move Deleter? Move Deleter. Någon som kommer ihåg vad Move Deleter är i det här spelet? Shit. Skitsamma, jag antar att jag får ta bort Dig. Typiskt. Men ja. Sånt är livet ibland.
Du ser, jag vill ta bort cut egentligen, men jag... Alltså jag kommer verkligen inte ihåg vad move delete är, och jag vill inte springa runt halva världen. Så tyvärr, vi måste ta bort dig. Även om det hade varit bra att ha, så ja, har vi inte så mycket till val just nu. Men nu har vi fly. Spread my wings and fly away. I believe I can fly. I alla fall, idag så ska vi neråt till den här stranden och de här har vatten typ Pokémon. Så boll behöver ju lite träning. Så det kör vi på. Fast du har Tentacool med Razor Leaf och alltid critical hits, så det gör inte så mycket. Shellder. Och jag missade Razor Leaf och jag missade igen. Men nu träffar jag. Känslan med en attack missad. Och jag använder fel attack och han har peck. Jag glömmer alltid bort att Goldeen har peck. Ditt jävla peck. Ha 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 ha. Jag kanske borde snabbspola mindre. Men bara kanske. Jag var lite torr i käften så jag drack lite. Men nu är 37. Härligt. Staryu. Låt oss bara hela lite snabbt. Och det här huset har jag ingen aning om vad det är för något. Hallå där. Dogs and burgers on special today. Dogs and burgers on special today. Tack så mycket Nintendo, det var mysigt att få höra det. Jag ville verkligen veta att man kunde äta hundar. Ja. I some sort of machine. Jag förstår inte varför det här huset är här. Ja. Tally ho! Tja! Horsey! Horsey! Ahahahahahaha! Och här måste vi använda repels, annars kommer vi bara möta en jävla massa tentacools. Och det vill vi ju inte. Så var är tränarna? Här är ni i alla fall. Jag menar, boll måste ju verkligen grindas upp. Poliwhirl! Var det ett tag sedan vi såg. Här är en. Sen vet jag att det är en jävla massa lite längre ner. Pika! Thunderbolt. Weeded. Du. Goldeen, då kan vi byta tillbaka. Yeah, nivå 38. Och det finns en jävla massa swimmers här nere, har jag för mig. Någonstans, här är de. Självklart Tentacool. Men som sagt, critical hits hela tiden. Så det gör inte så mycket. Just det, det är ju lite för eran skull som jag snabbspullar också. Innan jag fortsätter den meningen, så här är Tentacruel. Tentacruel är Tentacools utveckling. Och den är en Water och Poison type. Så då vet ni det. Woho, Poliwag menar jag. Poliswag. Fick jag just nivå 39. Eller hade jag redan det? Nej, jag vet inte. Oops. Så simmar jag runt, tar den här. Staryu. Och jag hoppas verkligen att skärmen inte blir vit helt randomly, som den har blivit några gånger nu. Jag menar, skärmen bara helt plötsligt blir helt vit. Liksom allting fortsätter att fungera, men skärmen är liksom helt vit. Fast sen efter en stund så återgår skärmen till normalt igen.
Vi fick nivå 40 med boll också. Så snabbt kan det gå att träna upp några 4 nivåer om man snabbspolar. Så det är ju det som är lite härligt med att kunna använda snabbspolningen. Det är att det går mycket fortare att träna upp en Pokémon. Vilket jag önskar verkligen att det fanns något snabbt sätt att träna upp sina Pokémon i. Vanligtvis också när man kör ett spel på sin handheld. För att ibland känner man bara att det går liksom inte att grinda, det är typ helt omöjligt. För att Pokémonen är på för låg nivå liksom. De vilda då alltså. Du. Cloyster. Dupidu. Jag är fortfarande lite förkyld som ni kanske hör. Sidra. Horsi. Nu har 40 gött. Sidra. Nu har vi framme vid Seafoam Islands. Och om ni undrar över de legendariska fåglarna, så är det precis samma sak som gäller i Pokémon Yellow som gäller i Pokémon Blue. Jag kommer bara döda dem och inte fånga dem. För att det är fortfarande den första generationen, så de är fortfarande typ omöjliga att fånga. De går att fånga, men det är så överdrivet svårt. För att ja, det är väldigt svårt helt enkelt. Vet ni vad vi ska göra nu? Vi ska flyga dit, till Pallet Town. Glad och sur, vad gör du i Pallet Town? Jo, först så ska vi hela oss för en morsa. Och sen så ska vi neråt. Vi ska söderut. Söderut. Sur. Ja. Ui. Nu är vi här. På väg mot Cinnabar Island. Tränare Ohoy. Oh boy. Vilket vackert väder. Solen skiner idag. Det är han som har typ 6 Magikarps. Magikarp är en water type som är helt värdelös. Kan bara splash, tackle och flail, tror jag. Eller i alla fall splash och flail vet jag att den kan. Vet en person som kan lära sig tackle. Och den kan inte lära sig några attacker från TM. Vilket gör den ännu mer värdelös. Fast dess utveckling är väldigt bra. Woho, nivå 41. Vi försöker lära oss Thunder. Thunder. Åh, näsjävel. Thunder är en electric type attack med 120 base power. Och fast den har bara 75% accuracy. I alla fall i alla andra generationer, här har jag ingen aning. Jag känner ju lite halvt för att få kraften. Jag tar bort Thunder Wave. Och så har jag liksom kraften där i Thunder om jag skulle behöva det. Och som är stab, det blir liksom 180 base power. Och är det då super effektivt så blir det dubbelt så mycket så. Ja, det är ganska starkt. Jag antar att jag kan visa hur Thunder ser ut om jag träffar det, vill säga. Och det gjorde jag. Den ser inte så speciell ut i den här generationen. För animationerna var ju bara en massa stillbilder som var ihopsatta ungefär. Så ingen attack ser ju bra ut. Och jag längtar till sjätte generationen. Alltså sjätte generationen har ju blivit utannonserad. Pokémon X, Pokémon Y till 3DS. Och jag måste säga att stridsanimationerna ser så jävla bra ut. Så jag längtar verkligen. Jag längtar verkligen till oktober när de kommer ut.
Åh, oh, jag är en sån nörd. Men ja. Razor Leaf. Ah, ja, vi kan ha en Razor Leaf för den tusen då. Så ja. Day. Du var en Q-ball. Vet inte vad du gör ute i havet, men ja. Nu har 41 gött. Tänkte jag, ja, Jerry, kör. Tänkte cruel. Jag vill komma fram till nu till sina barn. Okej, jag har. Vi har lite fiskare här som vi kan ta hand om. Men alltså, ser ni ju snabbt. Det går att träna upp sina Pokémon när man snabbspolar. Alltså, det går ju så in i helvetes fort. Hade jag kört hela det här spelet i normal hastighet, då hade vi väl fortfarande varit vid den fjärde gymledaren ungefär. Yes, nu 42. Gött. Men nu vill jag helst komma i land. Och jag tror vi, ja, vi är framme. Och ni ser den här kanten. Den här kanten fast vid havssidan är väldigt viktig om man vill göra en särskild glitch som jag inte kommer visa, för jag vet knappt inte hur man gör, men ni kan söka på det. Item glitch tror jag det är. Eller missing no glitch heter det. Åh, min näsa. Min stackars näsa. Och precis som i det andra spelet så är det låst, så vi måste gå in i Pokémon Mansion. Ska jag göra Pokémon Mansion? Vet ni? Jag har ett samtal att göra. Men jag klipper när jag kommer tillbaka. Ses då. Hej då så länge. Puss puss. Thank you.
Okej, jag är tillbaka. Jag behövde som sagt bara göra ett samtal. Men nu så vill jag sätta Bond vid fronten. För Bond kommer bli den som besegrar nästa gym. För att nästa gym använder sig av eldtyper. Och vatten släcker eld, som ni vet. Och det är verkligen dags för en repell. Fanns det något viktigt här borta? En bokboll. Escape rope, det kan ju vara viktigt någon gång. Det fanns något bra här. Utgång fanns det då. Ja. Så, inget särskilt viktigt här borta. Jag hatar att vanliga repell tar slut så fort. Ah, ja. Låt oss. Och jag struntar i hur långt det blir. Jag ska bli klar med Pokémon Mansion idag. Åtminstone. Do I need? Jag behöver nog inte. Om jag inte vill, men jag tror att det leder till någonting om jag gör det. Men nu kan vi gå någonstans. Inte här. Det tycker du. Här. Huh. Så jag har ingen aning om vad det där var. Ah, ja. Nej. Nu går vi åt fel håll. Fel hörl. Repel. Upp för trappen. Här har vi en tränare. Som är en burglar. Och de har oftast fire type. Den här är en Charmander. Och en Charmeleon. Men nu är de döda. Jag skulle trycka på den här, va? Hoppas jag. Ja, för då kommer vi hit. Det finns säkert lite föremål där borta, men... palla. Wow, någonting är på högre nivå än mig. Eller på lika hög nivå. Men dock. Det kittlar sin näsan på mig. Rattata fuck. Let's see. Här är två mål. Iron ökar defensen med ett steg. Eller inte med ett steg, men det ökar defens. Jag vet inte hur det funkar i första generationen. E, V, fanns inte. Så ja, jag vet inte riktigt hur det funkar i den här generationen. Givis kommer inte för en tredje generation. Ska det kul att se om jag hittar min väg. Wow, svängelska på hög nivå. I alla fall, professor. Du har en Magnemite, det är lite läskigt. Magneton. Boll. Du får ju alltid critical hits. Så där kan du ta honom. Yay. Voltorb. Den här kan lika gärna stanna in. Jag glömmer alltid bort om det är det lilla hålet eller det stora hålet man ska hoppa ner i. Här är en trapp som leder ner. Som inte leder till någonting. Spännande. Är det lilla eller stora hålet? Vi provar det lilla. Det var säkert fel. Det var fel. Like Tarle. För nu är vi tillbaka här. Press the button. No. Not quite yet. No. Indeed. Repel. Oops. Nu då. Ja, just det. Måste trycka på den switchen. Wow, nivå 43. Se. Det är det som jag lite menar att på de flesta ställen är det så att de vilda Pokémonen
är typ på 10 nivåer under dig. Medan tränarna är på samma. Och gymledarna är på 10 nivåer över dig. Ungefär. Men liksom. Ja. Som sagt, de vilda Pokémonen är för svaga i vissa spel. Och det är det som är problemet. Liksom. Haha, self-destruct to do. Weezing. John Blund. Psychic. Oj, ursäkta mig. Carboss. Öka speeden med ett steg. Jerry. Du är snabb. Skulle jag gå ner i den eller skulle jag fortsätta på den här vägen? Nej, gå i trappan helt enkelt. Repell. Tror att vi har så många repels. Ja just det, dejtingstörelsen. Men först så ska jag ner hit. Ja, och de böckerna är typ bara som en dagbok som beskriver hur forskare gör experiment på Mew för att få Mewtwo. Yippie. 10-14. Blizzard. En väldigt stark is-typ-attack. Och i den här generationen så har den nog mer accuracy än vad den har i de andra. För i de andra har den typ 75% accuracy. Men här har den typ, jag minns inte exakt, men kanske 90 eller något sånt. Vilka kan lära sig det? Bond kan lära sig det, Vasa kan lära sig det. Jag får fundera på det, för det vore ju bra mot en tränare i The Elite Four. Så vore det awesome att ha Blizzard. Jag tror ni vet vilken jag pratar om. Här fanns något ring. Full Restore, det är gött. Vad har rollet det? Nej du. Bondet 40. Vi kan väl träna upp. Vasa antar jag. Du har en Magnemite. Men jag har Mega Punch. Ja, du förvirrar mig. Ditt as. Yes. Fast jag missade. Electrode. Kan inte göra så mycket mot Vasa. Förutom att använda self-destruct. Så, liksom jag. Lightspeed måste du. Sådär ja. Fanns det något viktigt här? En switch. Behöver jag trycka på den eller inte? Kommer inte riktigt. Om vi inte trycker på den så kan vi få ett föremål. En rare candy. Vad gött. Oops. Där var en rat cake på hög nivå. Jag tror att jag ska off-screen. Off-row. Jag tror att jag ska grinda här sen. Off-screen. But Pokémonen verkar vara på ganska hög nivå. Så då blir det. Då blir det mycket experience. DM22 är Solar Beam, om jag inte har fel för mig. Ja, Solar Beam. Första rundan så tar du in solljus. Andra rundan så skjuter du iväg solljuset som en kanon. Som en stråle som trippar motståndaren. Secret Key, det var det vi behövde och nu kan vi bara använda Escape Rope vi hittade innan. Escape Rope. Och nu är vi här igen. Så att i nästa avsnitt av Jag spelar Pokémon Yellow så besegrar vi nästa gym. Så besegrar vi faktiskt den sjunde gymledaren. För precis som förra gången så vill jag vänta med den sjätte gymledaren till näst sist.
För att den sjätte gymledaren är så jävla overpowered. Så det är ju så det. Och gymledarna verkar ha blivit svårare i det här spelet på så sätt att de verkar vara på en högre nivå. Eller så det är jag som minns fel. Men jag ska offscreen grinda i Pokémon Mansion. Och förhoppningsvis så kan jag få alla mina upp till 50. Det vore drömmen, för att då hade jag kunnat klara gymledaren lite bättre. Men vi får se hur mycket jag grindar upp dem. Först på lång tid, det dröjer, och hur mycket tålamod jag har. Men, vi ses då. Tack så hjärtligt mycket för att ni tittar. Det här är Glad och Sur som säger hej då. Bye.